Det är vårbruksdag i Romfartuna norr om Västerås och Grolleklubben i Västmanland harvar för att så spannmål. Det går kanonfint och alla Ferguson Grolletraktorer sköter sig bra. Det sås havre, korn och vårvete. Alla hoppas naturligtvis på en riktigt bra skörd i höst. Säsongen är bra och i september är det äntligen dags att skörda. Det är lite blött efter mycket regn på slutet, men grödan är fin. Axel Lundholm är boss och han kör själv en boxerad aktiv tanktröska från AB Västerås Maskiner i Morgongåva. Skärbordet är 5 fot brett och Grollen och Axel får slita hårt i den kraftiga grödan. Det hade varit bra med en lägre växel på Grollen. Tätt bakom kommer kompisen Kurt Ling med en självbindare från McCormick International. Det är en S7 LT med 6 fots skärbord. Grollen drar självbindaren hur lätt som helst. Kärvarna hoppar ut i en stridström. Snart ska de lastas på vagn och köras hem till logen. Senare i höst firar Grolleklubben genom att dra igång ett stationärt tröskverk. Det här var toppmoderna maskiner för en 50-60 år sedan.